Hej, varmt välkomna till det här webbinariet om luftföroreningar och hur det påverkar svensk industri. Vi har många med oss idag och det är jätteroligt. Pontus Herin heter jag, är reporter på Dagens Industri och DI-TV och ska leda er genom den här timmen där vi har att se fram emot ett spännande program och inte minst ett viktigt ämne. Det är ju så att luftföroreningar rankas just nu som den fjärde största riskfaktorn för olika sjukdomar och varje år dör drygt 8 miljoner människor i förtid på grund av dålig luft. Det här kostar förstås stora pengar. Hälsoeffekterna av dålig luft uppgår till ungefär 1 500 miljarder dollar enligt OECD bara i Europa ska jag säga dessutom. Och det är dessutom en ganska gammal siffra. Så stora pengar. Vetenskapen tar stora kliv hela tiden på det här området. Nu är man numera ganska överens om att även små halter av luftföroreningar är allvarliga för kroppens organ och därmed hälsan. WHO följer förstås utvecklingen noga. I fjol kom man med skärpta riktlinjer kring just olika gränsvärden. Nu pågår en diskussion hur EU ska anamma det här i form av olika direktiv. Och sannolikt kommer det också leda till regler och lagkrav på land efter land, även Sverige. Det är någonting vi ska prata om idag. Men framförallt ska vi också prata om vad det här får för några effekter på industrin. Det är ju så vi vet av erfarenhet att alla förändringar när det gäller miljöregler och miljölagar leder till skärpta krav på effektivitet och smartare produktion. Så lär också bli den här gången. Hur står sig egentligen svensk exportindustri? Kan de komma ut som vinnare här? Och hur är det med alla små och mellanstora svenska miljöteknikbolag som satsar på en global marknad? Kan det även hjälpa dem? Sverige har ju en mylla av spännande bolag här. Vi är avancerade konsumenter. Så att, det blir spännande att följa det också. Och det ska vi också prata om i den sista panelen idag. Det här är ett samarrangemang mellan Dagens Industri och Nederman. Och med mig här inledningsvis har jag Sven Kristensson från Nederman. För de som inte känner till Sven, vad gör ni? Ja, det här med luft är någonting som passar oss väldigt väl. För att vad vi har gjort och har vi gjort i 77 år. Jobbat med att folk ska andas ren luft på sina arbetsplatser och även utanför. Så att vi jobbar med industriell luftfiltrering och det innebär att vi mäter, kontrollerar, filtrerar och släpper ut ren luft i industriella processer så att vi säkerställer att det blir bättre. Vad är drivkraften bakom bolagen investerar här? Eller mer hälsosam personal? Är det lagkrav? Kombination? Det är som vi säger för att prata god skånska då, protecting people, plant and production. Alltså det är människorna både i fabriken och utanför fabriken. Det är själva planeten så att säga runt omkring men också produktion. Och drivkraften är lite olika men i många moderna produktions tillfällen idag måste du ha ren luft för att få hög kvalitet. Så det är en kombination av de här tre. Och det är ju så att säga viktigt. Du får bättre arbetsplats och du får arbetsplats som gör. Men sen är det naturligtvis så att en del är ju regulatoriskt som vi kommer att diskutera idag. Regulatoriskt drivet hur miljön utanför ska se ut när du eller vilka utsläpp du kan släppa ut till omgivande miljö. Spännande Sven, vi ska höra mer från dig senare under den här timmen. Jättekul att ha dig här och även ni som tittar förstås. Vi går vidare i programmet.